här kallar jag för luft. Känner ni det? Helt otroligt. Ja, men allvarligt talat. Frank, jag kommer älska det här stället. Hur mår du då? Bra. Sara! Skynda dem på! Det är något skit i det här huset och jag tänker ta reda på vad det är. Vad är det där? Nu verkar jag helt livsfarlig. Du vet vad du håller på med. Ja, för fan. Jag har gjort det själv ju. Du måste dra härifrån nu. Du fan, det kan man då sticka. Nej. Vadå nej? Det är för fan i mitt hus och min familj. Han är inte riktigt frisk i huvudet. Oroa dig inte.